Som så ofta tidigare så behöver vi se till att kameran följer ju efter oss allt eftersom vi håller på att spela Så dags att göra ett litet sånt där Camera Follow-skript som vi har kikat på några gånger tidigare. Varför vill vi då ha ett sånt där Camera Follow-skript? Om vi tar och tittar på våran scen så är det två saker jag är intresserad av. Vi har våran Main Camera. Main Camera är i position 00, alltså kameran befinner sig precis i origopunkten punkten här. Där är våran kamera helt enkelt. Våran player, som då är den vi vill filma, våran player, Robotboy, befinner sig i den där koordinaten minus 5 och minus 2,5 ungefär. Så det finns ju en differens både i höjdled och i sidled på var någonstans kameran kontra spelaren är och var kameran... Ja, så om spelaren är här och så har vi kameran där uppe så finns det ju dels en differens i x-led och dels en differens i Y-led. Vi vill ju att när vi spelar spelet ska kameran följa efter spelaren och för att den ska kunna göra det där så måste vi ändra kamerans position i varje frame till att bli relativt spelaren. Så vi noterar undan när vi, spe när vi startar spelet vilken xy position har spelaren? Vilken xy position har kameran? Och så tar vi differensen i X-led och Y-led där. Och sedan för varje frame som kommer så tar vi och placerar kameran i den positionen som spelaren har plus den där offseten som var i X och Y-led när spelet började. Så, så löser vi det där. Dags att skriva det där. I Main Camera så vill jag nu ha en ny komponent och min nya komponent ska vara ett skript. Vi kan väl kalla skriptet för Camera Follow exempelvis. Skapar det här skriptet i vanliga, vanlig ordning så behöver vi flytta in skriptet som lägger sig i mappen så jag flyttar in det till skriptskatalogen. katalogen. Okay. Vi tar och klickar på det här Camera Follow-skriptet för nu är det nog dags att se till att få det här att flyta helt enkelt. Vi fick lite saker från början, vi kan ta bort det här. Det spelar ingen större roll, det som vi behöver det skriver vi ju ändå till liksom. Okej, jag behöver veta var spelaren är någonstans och jag behöver ta reda på hur mycket skillnaden mellan spelarens x-koordinat och kamerans x-koordinat är och spelarens y-koordinat och kamerans y-koordinat. Så vi börjar med att eh, notera var är spelaren? Jag tar och skapar mig ett eh, transform som vi kallar för exempelvis Player Position. Det där ska vara en transform som sparar undan. Vad är det för någonting som var är spelaren någonstans? Sen så behöver vi ta reda på vad är offseten i både sidled och höjdled mellan spelaren och kamerans position. Så det där behöver vi också veta. Vi skapar oss variablerna Private, Float, eh, sid, Sidleds, Off. Set. Och sen så behöver vi i höjdled också. Så vi skapar oss en Private, Float, Höjd, Leds, Off, Set. Det är när man skapar variablerna som man behöver skriva mycket. Okej, nu har vi skapat oss lagringsbehållare för de här siffrorna. Men nu behöver vi faktiskt se till att ta reda på vilka siffror det är också. I startfunktionen låter som ett bra ställe att göra det där på. Startfunktionen är ändå den funktion som startar igång direkt som spelet startar. Vi behöver ta reda på var är spelaren? Spelaren är ju på något sätt ett game Så i våran scen så finns det ett game Och det här game är ju våran spelare. Vi kan väl kalla den för player GO. Player Okej. Okay. den behöver ta reda på var är spelaren någonstans det finns många sätt att göra det här på det här är ett sätt som jag tycker är trevligt vi frågar Unity var är det där Game Object som har taggen Player om vi tittar tillbaka till Unity så har vi ju massvis med olika objekt. Vi har en robotboy. Robotboy är taggad som player här uppe. Det är den taggen vi har satt på det här spelobjektet. Hela robotboy med alla prylar som robotboy använder sig av är ett gameobjekt och i det här läget så vill vi fråga gameobjektet just robotboy. Var är du någonstans? Så GameObject. och eh, nu ska vi hitta. Om vi tittar i listan här så finns det massvis med olika saker vi kan hitta eh, objekt med. Find game object with tag, till exempel find objects of type och så vidare. Vi kan hitta komponenter på jättemånga olika sätt. Jag vill använda den här find object with tag. Vad är det för tagg som min player har? Hör och häpna! Taggen är player. Det är därför jag var lite noga med att vi ska se till att tagga upp komponenter i spelet som vi vill använda oss av. Okej, nu har vi taggat upp, eller nu har vi hittat våran player. Nu vill jag reda på vad har den för position? Var är du källa kära player? Så player position. Den variabeln vill jag nu få reda på och nu kan jag ta reda på det genom att fråga helt enkelt mitt Game Player vad har du för tillfället för transform? Transformen är ju den eh, delen av eh, spelet som innehåller bland annat eh, positionen och rotationen och skalan på någonting. Så de sakerna vill vi ta reda på för de ska vi använda oss av helt enkelt. Okej, nu vet vi var eh, någonstans i världen spelaren är. Vi kan x och y koordinater till spelaren. Nu behöver vi ta reda på vad är differensen i x-led och i y-led. Det vill säga vad är differensen i sidled och i höjdled. Ska vi stå rätt också? Vad är differensen här då? Så, vi börjar med sidledsoffseten, den där som var i X-led. För att ta reda på vad sidledsoffseten är så behöver vi helt enkelt kolla var är kameran, var är spelaren och ta dem minus varandra helt enkelt. Så var är vi någonstans? Skriptet ligger ju på kamera och eh, om jag säger transform.position.x är det naturligtvis kamerans transform som jag pratar med eftersom skriptet ligger på kameran och kameran har en transform. Så jag tar reda på transformen för kameran minus spelarens position. Minus... vad kallade vi den? Play... Jag får sudda ut en himla massa innan den ska dyka upp här. Player Position. Där har vi våran Play Position. Player har en position i X-led även den. Så på det sättet så kan jag räkna ut sidleds Det vill säga jag tar transformen för min kamera. Minus transformen för spelarens x-ledsposition. Samma sak gör vi med höjdled. så vi säger Höjdledsavsätten är transform position, den här gången i y-led. Minus player position i y-led, även den. Så på det sättet så tar vi reda på vad är differensen i x och y-led mellan eh, spelaren och kameran. Nu kan vi det där så är det en enda liten detalj som vi behöver göra och det är att helt enkelt placera kameran med samma offset till spelaren. Jag vill göra det där jätteofta. Jag vill göra det 60 gånger i sekunden om jag har en 60 års det vill säga i update vill jag göra den här. Så det jag vill göra är på något sätt i slutändan att säga att eh, Transformen för kameran, det vill säga positionen, ska vara någon form av uppdaterad kameraposition. Det låter som en variabel vi behöver skapa. En vektor 3, uppdaterad kameraposition. Vilket jättelångt namn! Okej, vi har skapat oss en lagringsbehållare för den här uppdaterade kamerapositionen. Vi startar igång och säger att den får än så länge vara Transform position, det vill säga positionen som kameran har just nu. Den här framen som kommer, eller den som nyss har kommit rättare sagt. Positionen för kameran sparar vi undan som uppdaterad Camera position. Så nu behöver vi se till att flytta Kameran. Och Vi vill flytta den, vi vill ta positionen den har och flytta den i X-led och Y-led plus den här offseten vi har. Det vi säger är uppdaterad kameraposition i X-led. Ja, vad ska den vara då? Om vi tänker efter lite grann. Vi vill ju veta vad spelaren är plus den här sidleds som vi har. Så <coughs> vi tar reda på var spelaren är. Spelaren befinner sig ju i x-led i PlayerPosition.ex Plus den här offseten som var i sidled. På precis samma sätt så säger vi att den uppdaterade kamerapositionen i y-led helt enkelt blir som vanligt playerposition, position y plus den här Offseten i detta fall i höjdled. Nu har vi allting som vi behöver så vi kan då sätta den här nya positionen som uppdaterad kameraposition. Så på det där sättet funkar det. Jag tror jag förklarade det någorlunda tydligt när vi skrev det hur vi ser till att ta reda på vad är playen. Vad är skillnaden i X-led och i Y-led mellan kamerans position och spelarens position när det hela börjar? Och sen så i startfunktionen ser vi till att plocka in var någonstans i världen är playen just nu och sedan för varje ny frame som kommer så flyttar vi kameran in att ändra kamerans position och den nya positionen som vi ska ha är den positionen vi tar reda på var är spelaren någonstans och så vad är offseten i X och Y-led och så sätter vi den här offseten som X och Y. Uh, dags att hoppa in i spelet och testa om någonting funkar. Starta spelet och vi ser mycket riktigt att kameran faktiskt hänger efter spelaren till och med när jag hoppar så hänger kameran efter. och Jag kan inte hoppa så högt att jag ser den här svarta himlen, men nu har vi gjort ett skript som gör att kameran helt enkelt följer efter spelaren. Och eh, tror det eller det var precis det jag hade hoppats på att vi skulle lösa. Hej på sig.